Hejsan, idag så blir det ett nattlämningshäng. Jag har redan gått och lagt mig en gång idag, eller ikväll. Ja. Men jag kunde inte somna, så då tänkte jag att jag kan spela in en video nu och så får den stå och rendera över natten och så laddar jag upp den imorgon på morgonen. Det första jag ska göra är att jag ska byta häst. Och byta outfit kanske. Jag vet inte. Alltså det känns som att jag springer runt i samma outfit hela tiden. Det kanske jag inte gör, men det känns så. Jag tänkte svara på några av frågorna som är kvar sen förra gången. Och ja, vi får väl se hur det går helt enkelt. Alltså den här sadeln tycker jag är så fin. Men jag hittar liksom inte riktigt något trends som matchar till den. Och jag vet inte om jag orkar sitta och leta igenom en garderob. Det är sånt kaos. Inte bland hästsakerna, där är det inte riktigt lika mycket kaos, men alltså bland kläderna till karaktären, där är det liksom, det är inte ens roligt längre. Vi kör på det där och stänger väskan. Och sen så ska jag börja levla. Alltså, det har tagit mig så lång tid att levla den här hästen. Jag har varit inne på mina andra konton och jag har gjort annat än att spela också, så att jag har helt enkelt inte prioriterat att levla den här hästen. Men nu så tänkte jag att jag ska svara på frågor. Första frågan är från Vilma Bunnyhaven som skriver: vad tycker du om platsen du är på just nu och vad kan förbättras där? Platsen jag är på just nu är Fort Pinta. Jag vet inte om något skulle kunna förbättras här. Alltså, en sak som jag har tänkt på väldigt många platser i spelet är att det skulle vara kul med lite fler tävlingar. Alltså till exempel Fort Pinta-tävlingen skulle ju gå att köra åt andra hållet. Och så är det liksom med många tävlingar. Alltså, det känns som att om det skulle finnas fler tävlingar så att det gick fortare att levla, då tror jag att folk kanske skulle köpa fler hästar. Eller att fler skulle tycka att det var kul att levla, för att då hade man liksom ett större urval av tävlingar som man kunde tävla i för att levla sin häst helt enkelt. Men något annat som skulle kunna förbättras med Fort Pinta, det är väl en sak jag saknar lite där, är en hästfrisör eller så. Alltså så att man kan byta manosvans på hästen. Det skulle jag tycka var rätt nice. I övrigt så tycker jag inte att det är så mycket som kan förbättras med Fort Pinta, så jag tycker det är väldigt fint som det är nu. Samma person frågar: hur ofta går det med någon ny Sneaker Dragons? Alltså, det är lite olika. Nu så håller vi på att ta in nya medlemmar och vi tar liksom inte in flera åt gången, utan vi tar in några få så att de hinner lära känna de som är med i klubben och de som redan är med i klubben. Alltså så att de som redan är medlemmar ska hinna lära känna de nya, så att vi inte bara mosar in massa människor på en gång och så, ja, jag vet inte. Det känns som att det blir liksom inte riktigt lika personligt på något sätt. Alltså vi går åt det här hållet idag. Det känns som att vi alltid går åt andra hållet. Så vi ska till Morland. Men alltså det är väldigt olika beroende på hur det är i klubben och vad vi gör i klubben. Alltså vi tar inte in nya medlemmar när vi har till exempel sommarlov eller så, för att då är vi så inaktiva liksom. Vi har inte event och så, förutom om det är någon som bara: men hörni, ska vi leka kurragömma ikväll? Då gör vi det liksom, men vi har liksom inga planerade event på samma sätt, och då är det inte så kul att komma in i en aktiv klubb. Om man har ansökt till en aktiv klubb så vill man ju vara med i en aktiv klubb, och när vi har lov så är vi inte aktiva liksom. Så det finns inte något specifikt svar på den frågan liksom, utan det är när vi tycker att det passar bra helt enkelt. Vilma frågar också: tycker du att SSO borde göra fler dressyrsadlar? Ja, det tycker jag. Alltså, det är som alla annan utrustning. Jag tycker att det ska komma fler sadlar med ett matchande trendstil. Och dressyrsadlar är helt enkelt... Nu ska vi se om jag har någon sån i min väska. Har jag det? Jag tror inte det. Nej. Det är de sadlarna som går ner lite längre så här. De är lite smalare också. Nästa fråga är ifrån René. Vad står det? René
Niv Knight tror jag det står. Så jag vet inte. Jag tror att jag är lite trött ändå. Frågar i alla fall: hej Hailey, mår du bra? Jag mår i alla fall super. Jättekul att höra. Jag mår bra faktiskt. Drakpesten har försvunnit äntligen. Så jag är inte förkyld mer i alla fall. Jag har några frågor till dig. Vilka var dina favoritböcker som barn? Jag kan inte komma på att jag läste någon specifik bokserie som jag läste så här om och om igen. Däremot så min mamma har varit hästintresserad hela mitt liv liksom, alltså, och större delen av sitt eget också antar jag. För hon har berättat att samma dag som hon fyllde 18 så köpte hon sin första egna häst. Och hon hade ingen egen häst alls innan det, alltså, så, utan hon antar att hon skötte om andras hästar och var, vad ska man kalla det, medryttare. Hon pratar ofta om en fjording som hon och hennes tvillingssyster, alltså min kusin Sara Watsonite, hennes mamma. Hennes mamma och min mamma är tvillingssystrar. De skötte en fjording tillsammans, det pratar hon ofta om. Men så hon har sparat massor av hästböcker från när hon var liten. Och så har jag en plastsyster eller stuvsyster eller vad man ska kalla det, som är lite äldre än mig, och hon har också sparat massa hästböcker från när hon var liten. Så alltså, jag hade ingen specifik serie eller så, utan jag läste alla gamla hästböcker som de hade. Alltså jag hickar, jag orkar inte. Jag har inte hickat på jättelänge, utan det är bara när jag ska sitta och spela in videor som jag börjar hicka, jag förstår inte. Okej, vi går vidare med samma persons frågor. Har du något drömresemål? Jag skulle vilja åka till Australien eller Nya Zeeland, för i den delen av världen liksom har jag aldrig varit i. Och jag skulle vilja åka till Kanada. Jag har inte varit i den delen av världen heller. Alltså jag tycker att jag har varit på så himla många platser i världen, men det har liksom varit ställen som har legat relativt nära varandra, eller vad man ska säga, alltså på samma del av kartan. Men om vi fick bara välja ett så hade jag nog valt Nya Zeeland tror jag, för jag tycker att naturen där ser helt fantastisk ut. Om du fick välja mellan att inte vara med i Sneaky Dragons men fick spela säsonger som helst, eller bara vara med i Sneaky Dragons men, eller vara med i Sneaky Dragons men bara spela en gång i veckan, vad väljer du? Alltså jag vill ju vara med i Sneaky Dragons, men jag vill ju spela. Men om jag fick spela och vara med i Sneaky Dragons på onsdagen när det är uppdatering, så att jag får spela så mycket som möjligt då. Så grejen är att jag har ju andra konton, så jag hade väl kunnat spela på mina andra konton där jag inte är med i Sneaky Dragons, eller? Jag vet inte. Sista frågan är: hur går träningen med Dixie? Alltså det går bra. Jo, men jag skulle säga att det går bra. Det går framåt. Nu ska vi se. Ayla Martinsson. Jag vet inte om du uttalar ditt namn så, men om inte så ber jag om ursäkt. Om du fick välja vart som helst i SSO där det skulle finnas ett hemstall där det just nu inte går att ha hemstall, vart skulle du då vilja bo? Du får säga mitt namn. Bedrövade Dus på Glömda Hedarna. Där skulle jag vilja bo. Understreck Moa Amanda understreck frågar favoritcitat. Jag vet inte faktiskt. Alltså det finns så många intelligenta människor som har sagt så mycket bra saker. Så jag tror att det är svårt att välja bara ett. Favoritfrukt, du får säga mitt namn. Jag tycker väldigt mycket om citrusfrukter. Alltså främst apelsiner och citroner. Jag äter citroner som apelsiner. Det brukar folk tycka är väldigt konstigt. Alltså jag förstår inte. Jag tycker det är jättegott. Det är så här surt. Allt som är surt tycker jag är gott. Alltså inte sur mjölk, utan saker som smakar surt och är gott. Ja. Harper_Brave-dotter frågar: hur kom det sig att du valde just Dixie? Alltså jag föll för hennes temperament och sätt att vara. Helt enkelt. Sen är hon ju helt sjukt söt, så att det var ju inget svårt val om vi skulle välja bara, alltså, efter utseendet. Det gjorde jag inte, men jag tyckte att hon hade ett trevligt psyke helt enkelt.
OFC-fisken frågar, ifall du var fast på en öde ö, vem skulle du helst vilja komma och rädda dig? Hoppas du förstår, du får läsa upp min namn. Om jag var helt ensam på en öde ö och det var liksom säkerhetsställt att jag skulle bli räddad så jag fick träffa alltså min man och mina vänner och min familj och mina djur och sådär igen. Men att någon skulle komma och rädda mig, då skulle det väl vara typ MacGyver eller någon som kunde så här hitta på massa smarta lösningar så vi kunde ta oss därifrån. Violetta understreck Swordnose skriver, vad är din åsikt kring vildhästbuggen? Du får säga mitt namn. Alltså grejen är att vildhästbuggen är inte en bugg, utan det är att man går in och tar bort spelfiler. Alltså en bugg är att någonting är liksom defekt i spelet. Det är två helt olika saker. Eftersom Star Stable-teamet har svarat att det inte är en bugg och att det inte är förbjudet att göra så att karaktärerna inte syns i spelet och att man inte kan bli avstängd för det, men att de avråder folk från att vara och pilla i filerna helt enkelt, för att om man inte vet vad man pillar med så kan man ju förstöra spelet för sig själv, alltså vilket egentligen bara man löser det genom att ta bort hela spelet från datorn och ladda ner det igen. Svårare än så är det inte. Så jag tycker inte att det är en bugg och jag ser liksom inget fel med att göra den. Alltså man förstör inte för någon annan. Alltså gör du en bugg där du medvetet gör så att du själv blir snabbare för att vinna i tävlingar och på championat och så, då förstör du ju för de andra som också vill vinna. Men om du tar bort alla karaktärer för dig själv, alltså det är ju bara man själv som inte ser några karaktärer. Det förstör liksom inte för någon annan. Så att jag ser inget negativt med det. Nora Candley frågar, vilken är din favoritoutfit i spelet just nu? Alltså, jag har ju väntat så sjukt mycket på att det ska bli vinter och snö och så IRL. Och vi har faktiskt snö ute nu. Det är några minusgrader. Alltså typ, jag kollade innan ikväll och då var det -6. Så jag kan tänka mig att det är lite kallare nu för att nu är det typ mitt i natten. Och vi har snö som ligger kvar på marken. Så det är jag jätteglad över. Men alltså, jag har velat ha en så här vinteroutfit länge. Och jag antar att det är typ det jag har på min karaktär just nu. Jag vet inte, jag gillar verkligen de här stövlarna. För de tycker jag är snygga. Jag skulle kunna tänka mig att ha sådana IRL. Så jag antar att det är det här som är min favoritoutfit. Nu ska vi nu ska vi se. Nästa fråga är ifrån Moa Purple Mountain som skriver, du säger ju att du köper Starcross för egna pengar, du är ju arbetslös, hur får du in pengar? Du får säga mitt namn, okej, SSO-namn, Moa Purple Mountain. Grejen är att jag har aldrig någonsin sagt att jag är arbetslös, utan jag har sagt att jag är sjukskriven. Det är två helt olika saker. Nästa fråga är ifrån en person som skriver, du får inte säga mitt namn. Alltså jag tycker det är jättebra när ni skriver så om ni inte vill att jag ska läsa upp namnen, för att annars så börjar jag läsa dem och så står det så här, det är en jättelång fråga och så står det längst ner, bara läs inte mitt namn, och så måste jag klippa bort det sen. I alla fall. Ögonfärg, jag har typ grå, grön, blå ögon. Hårfärg, mitt hår är blont. Jag har typ min naturliga hårfärg. Alltså jag har ljusat upp det, eller jag har frisören har ljusat upp mitt hår lite och lagt in en liten så här fejkutväxt för att mitt hår såg så himla platt och tråkigt ut, tyckte jag, som med hårfärgen. Så att det är lite mörkare i hårbotten och så ljusare. Alltså ganska ljust blont helt enkelt. Favoritmaträtt, alltså det beror helt på vilket humör jag är på. Gillar du spindlar, ormar, insekter? Jag har absolut ingenting emot spindlar eller ormar. Alltså, jag skulle mycket väl kunna tänka mig att ha en spindel som husdjur. Alltså, det är inte så att jag tycker att det är obehagligt när jag, alltså, om jag ser en spindel springa runt så här inne i huset. Jag vill inte ha dem i ansiktet, men det är samma sak att jag skulle liksom inte vilja ha vad som helst ansiktet typ. Okej, en kattunge skulle jag vilja ha ansiktet. De är så söta. Men alltså, ni fattar. Alltså, jag är inte rädd för spindlar, men jag vill inte ha spindlar krypandes på mig helst. Ormar har jag ingenting emot. Jag har haft ormar. Jag har haft majsormar. Däremot så tycker jag inte om tvestjärtar och så här
tjocka larver. Alltså inte så här fjärilslarver, utan så här tjocka, äckliga larver. Alltså jag tycker det var så... En gång var du på Disco till Fort Pinta, men du svarade inte i chatten när jag sa typ hej. Alltså grejen att jag är väldigt duktig på det här med att ställa mig på ett ställe, och sen så kom jag på att ah, det skulle vara gott att ha någonting att dricka. Och så går jag ifrån datorn, och sen så kommer en av mina katter kanske och är väldigt söt och vill bli klappad på, och sen går jag förbi min hund och ser att hon är väldigt söt, så då sätter jag mig där och klappar på henne en liten stund, och sen så ser jag att jag har lite disk som ska plockas ur diskmaskinen, så då gör jag det, så att jag kan liksom vara AFK i en halvtimme. Och så kommer jag tillbaka, så är det någon som har skrivit bara, varför svarar du inte när jag skriver till dig? Varför är du otrevlig? Och jag bara, men hallå. Om jag står helt stilla på ett ställe och inte svarar, så kanske jag liksom inte är vid datorn. Det är inte så att jag dissar folk medvetet. Space Unicorn 009. Alltså bästa namnet. Du får säga mitt namn. Äta en hel skål med ketchup eller äta en hel skål senap? Alltså, hur stor är den här skålen? Är det typ som en äggkopp? Eller, alltså det spelar ingen roll egentligen. Jag tror jag hade valt ketchup. Alltså senap blir ju så väldigt starkt om man äter det bara för sig sådär. Och ja, jag vet detta för att vi hade senapsprovning i skolan. Alltså jag gick i hotell och restaurang, så vi hade liksom så här köksutbildningar eller vad man ska kalla det också. Och då så skulle vi provsmaka olika senaper, senapssorter. Vad säger man? Vad är pluralet av senap? Ja, i alla fall. Som vi skulle ha på en jultallrik som vi skulle göra. Så att ja, det blev väldigt, väldigt starkt efter ett tag. Så jag hade valt ketchup. Vad tycker du om djurtestat smink, schampo och så vidare? Alltså jag tycker inte att det känns så onödigt. Ja, nej. Har du sett någon Marvel-film? I så fall vilken, och vad tyckte du om den? Alltså jag har sett många Marvel-filmer. Jag kan inte nämna någon specifik så. Alltså grejen är att jag gillar att titta på film så länge det inte är typ såhär kärlekskomedier och sådana grejer. Alltså det har jag väldigt svårt för. Det finns vissa som jag tycker är bra, men annars så jag tittar liksom i princip på det mesta som finns ute och ser på. Alltså jag sitter och kollar på Netflix och Viaplay och så här, så jag har liksom, jag kollar på så mycket film hela tiden. Oj, så går det om man inte tittar när man springer. Jannike.sso frågar, har din man träffat din häst någon gång och vad tyckte han om henne? Han var inte med och tittade på henne när jag var och kollade på henne för första gången. Däremot så var han med och hämtade henne, och han tycker att hon är väldigt, väldigt söt, vilket nog är tur, för att bland det första hon gjorde första dagen jag hade henne hemma när jag hade hämtat henne var att bita sönder hans ena sko. Så att det var tur att han tyckte att hon var söt redan då. Alltså min man gillar hästar. Han kan inte så jättemycket om hästar, men han tycker om hästar, så att han gillar liksom att vara med i stallet och typ borsta på dem och leda dem in och ut ifrån hagen och sådär. Så han har liksom inte sagt något negativt om henne alls. Han tycker att hon är liten. Och det är hon ju. Men alltså han är nästan 1,90 lång. Om man inte är 1,90. Så att han är ju väldigt lång. Så för henne så blir... Eller för honom så blir hon en väldigt, väldigt liten häst. Och det är typ det han brukar säga. Att hon är liten. Och så brukar han säga att hon är tjock. Han kallar henne Dunder Dixie. Och jag säger att han inte får göra det. För att han ger henne dåligt självförtroende. Oj. Ingen koll alls här. SCG-kappisar eller chappisar, jag vet inte hur du uttalar. Vad skulle du bäst av allt önska kom till så du får säga mitt namn? Just nu så är det de nya hemstallen. Det är bara det jag väntar på, en större garderob. Men jag har liksom tagit för givet att vi ska få en bättre garderob, eller alltså bättre och bättre, men alltså en större garderob. När vi får de uppdaterade hemstallen. Så att det är det som jag väntar mest på, eller vad man ska säga. Så det är det jag önskar till spelet just nu. Sara Pandastar skriver, utmaning, när du ska tävla ska du börja med tävlingen högst upp och sen fortsätta neråt. Här är någon som har kollat på mina videor, för att jag vet inte varför jag har börjat göra så, men det är liksom som en ovana jag har när jag levlar, att jag börja nerifrån och upp på vissa tävlingar. Alltså ibland tar jag den översta och kör neråt, och ibland så börjar jag med den understa och fortsätter uppåt sen. Och
folk har blivit väldigt irriterade på den. Jag har levlat ihop med till exempel dem från klubben. De bara, hallå, vad gör du? Du gör dem i fel ordning. Jag ska fortsätta. Nu har jag frågor som jag har svarat på här. En fråga jag inte har svarat på är senaste filmen du såg. Jag måste fundera. Jag kollade på en film igår med Fisky, alltså Therese Fiskar, från var hemma hos mig från igår till idag. Vi kollade på en skräckfilm, men det var inte senaste filmen, utan jag såg en film idag. Eller det kanske mer var en dokumentär, men alltså den var lika lång som en film, så vi säger att det var typ en film, eller en dokumentärfilm som handlar om John Benet. Jag vet inte hur man uttalar det, alltså de sa ju namnet hela tiden i filmen, eller dokumentären, men jag vet inte, alltså det var en liten 6-årig flicka som blev mördad och de försökte komma fram till vem som mördade henne, och de misstänkte liksom typ allt från föräldrarna till grannarna, och det var typ kaos. Och alltså det var ju en dokumentärfilm, så att det var liksom baserat på verkliga händelser, och jag tycker sånt här är jätteintressant. Jag kan sitta och kolla på dokumentärer om i princip vad som helst och fortfarande tycka att det är intressant. PimXH frågar, hur mår du? Jag mår jättebra, jag hoppas du mår bra också. Och hur mår Hästis? Du får säga mitt namn. Min Hästis, jag antar att du menar Dixie, hon mår bra. Senast jag såg henne, jag tror inte att det har ändrats sedan dess. Hon är väldigt nöjd med att bara få vara häst typ. Gå i hagen med sina kompisar på dagen och sen komma in och äta mat och bli ryktad och ja, sen typ bli tömkörd och longerad och promenerad med och så. Så att hon verkar väldigt nöjd och mår bra. Oj, oj. Nästa fråga som jag inte har svarat på. Ja, det är från Corinne_Slowbrook som frågar, vad jobbar du med? Du får säga mitt namn. Jag jobbar inte alls, för jag är sjukskriven. Josefin_Pinksister frågar, favoritpizza? Alltså jag gillar att göra egen pizza, eller så. Gjorde jag Marley Steve's tävling? Det gjorde jag, va? Ja, det gjorde jag. Okej, vi fortsätter till vingården. Men min favoritpizza är den så här vanlig, bara alltså en margarita pizza, en sån med liksom bara pizzabotten och tomatsås och ost på. Jag brukar ha isbergssallad och kebabsås och pommes på mina pizzor också, och rålök, och så brukar jag liksom äta det, alltså typ toppingen först, och sen så sparar jag pizzan och äter den senare, alltså ja. Ja. Men min absoluta favoritpizza är nog faktiskt margarita pizza, för att om den är riktigt bra gjord, men alltså med god ost och inte för tjock botten och bra tomatsås, så tycker jag inte att det behövs mer på en pizza för att den ska vara god. Ja, nu höll jag på och bara av gammal vana tar den understa tävlingen, men jag ska försöka bara ta uppifrån och ner. Oh, det är flera som har frågat om jag kan filma liksom en dag i stallet. Alltså jag har tänkt att jag ska göra det. Alltså typ som en IRL-vlogg. Grejen är att jag testade faktiskt att filma lite sist jag var där. Men jag tror att jag kommer få göra en så här, alltså en voiceover, att jag spelar in videon och sen sätter mig och spelar in min röst efteråt. Jag berättade vad jag gör i videon och så. För att det brusade så väldigt mycket, för att jag har ingen kamera, utan jag har bara min telefon, och jag vet inte, den tar upp konstiga ljud. Och sen så vill jag liksom vara ensam i stallet när jag gör det, alltså inte att det ska vara massa andra folk där som bara, vad gör du? Och sen så kommer det bli bara, jag vill inte vara med på film, det får du ta bort, och det blir liksom bara jobbigt. Men nästa gång jag är helt själv där och jag har kommit på hur jag ska få till det med ljudet och så tänkte jag att jag ska spela in en vlogg. Nu ska vi se. StarStableOnline_Gamers skriver, jag vill gärna att du berättar om vad du... Nej, jag vill gärna att du berättar vad du tycker om killar som rider och så vidare.
Till exempel vad du tycker om att man bara kan vara tjejer på SSO. Det tycker jag är tråkigt. Ja, men vi börjar med den frågan då. Alltså, vad jag tycker om killar som blir det. Jag vet inte, finns det speciellt att tycka om det? Alla? Alltså, det är väl jättebra att både killar och tjejer rider. Alltså, man ska göra det man tycker är kul helt enkelt. Och är man en kille och tycker att det är roligt att rida och hålla på med hästar, då är det klart man ska få göra det. Alltså det här med att man bara kan vara tjej på SSO. Jag vet inte om jag tycker att det är så jättemycket att hålla på och gräva i egentligen. För att Starsteel har sagt att eftersom storyn är baserad på en tjej så kommer det liksom inte att ändras eller så. Min hund kliar sig. Hundis, nu får du vara tyst. Det enda det skulle underlätta för mig är liksom i min serie. Jag råkar trycka på min mick, det var inte meningen. Att jag skulle kunna ha fler manliga karaktärer där, men alltså, jag har ju löst det så att jag har bara valt en kort frisyr och en tröja som inte är så figursydd, alltså lite pösigare typ. Och inte så slimmade jeans. Alltså visst, det finns absolut killar som har så slimmade jeans också, men jag tycker det är så konstigt ut om man har en så här jättepösig tröja och så värsta ja, men jättesmala jeansen. Men alltså, jag känner att det skulle bli så himla mycket problem om Star Stable la in manliga karaktärer, eller vad man ska säga. För att det känns som att redan nu så är det folk som sitter i globalchatten och bara "Jag är en kille, skriv om du vill vara min vän", och man bara "Jag vill inte vara din vän bara för att du är en kille och spelar Star Stable". Alltså, berätta om vilken choklad du gillar och vilken som är din favoritskräckfilm. Sen kan vi kanske bli kompisar. Om du har bra smak. Men alltså, annars bara, alltså, var vän med någon för att de är en kille. Alltså, det kanske är yngre spelare som tycker att det är jättespännande med killar som spelar Star Stable. Men jag känner att om det enda man har att erbjuda är att man är en kille, alltså om det är det enda intressanta man kan berätta om sig själv, jag känner att då har man kanske inte så mycket att erbjuda. Men jag känner att det skulle liksom bli så här att då skulle det vara tjejer som skapade konton som killar, eller alltså kanske, ja, alltså pedofiler helt enkelt, som, ja, men sitter och säger, ja, men jag är en 13-årig kille och jag spelar Star Stable, och vill du bli vän med mig kan vi prata på Skype, och vi kanske kan, ja, men ta på din cam så jag kan se den när vi pratar och så. Och så sitter någon äckelgubbe eller kvinna, så det tror jag också är en grej som folk inte tänker på. De bara, men du vet aldrig om det är en man som sitter på andra sidan skärmen. Alltså, det finns kvinnliga pedofiler också. Det kanske inte är lika vanligt, men alltså, de finns också. Och det känns som att det skulle liksom bara vara en öppning för äckliga människor att komma åt unga tjejer och kanske unga killar också, men det är så mycket tjejer som spelar det här spelet, och jag känner att det kan väl få finnas ett spel där man bara kan vara en tjej. För det finns så många spel där det bara kan vara en kille, så det gör det liksom inte rätt att man bara kan vara kille i andra spel, att man bara kan vara tjej här. Men jag känner att varför måste vi kunna spela som killar? Alltså, om du sätter på din karaktär en tröja som inte är så figursydd och har en väldigt neutral frisyr, så då syns det liksom inte ens att din karaktär är så jättefeminin. Då kan du vara liksom vad du vill. Så att, nej. Sista frågan ifrån samma person är: skulle det vara kul om du berättar mer om Sneaky Dragon som eventingklubbmöten och så vidare? Skulle det vara jättekul om du tog upp det? Jag vet inte vad jag ska säga om Sneaky Dragons. Alltså, det som vi pratar om på våra klubbmöten, det är inte så att vi har några så här hemliga sektmöten. Min man brukar dock kalla Sneaky Dragons för en sekt. Ja. Utan vi tar liksom upp det som är aktuellt i klubben, det vi ska göra i framtiden, det som har varit, alltså pratar om sådana saker, och sen så kollar vi ifall de som är medlemmar i klubben har någonting som de vill påpeka, alltså om det är något som är bra och något som kan göras bättre, alltså sådana grejer. Och eventen, alltså vi har väldigt olika event, alltså det, ja. Så att, ja, vi har väldigt varierande event, det är väl det jag kan säga om eventen.
SCG-kappisar, eller chappisar igen, frågar, tycker du att man ska kunna tävla i dressyr som dagliga? Alltså, jag hade velat ha, ni vet, precisionsridningen tror jag den kallas. Alltså när man gör droidträningen där uppe ovanför Vildel, då ska man ju liksom springa efter pilar inom ett visst antal sekunder och så. Man ska springa efter rätt pilar i rätt gångart och så. Alltså, det hade jag tyckt var en ganska rolig tävling. Antingen som daglig eller en tävling, men det hade liksom varit ett ganska trevligt avbrott från det här att bara, eller bara och bara, men alltså springa och hoppa över hinder, för att det är det alla tävlingar går ut på, förutom kanintävlingen. Och kanintävlingen tycker inte jag är värd att kallas en tävling, för att den är totalt värdelös och jag hatar den. Okej, jag kanske inte hatar den, för att hata är ett väldigt starkt ord, men jag tycker väldigt, väldigt illa om den. Jag tycker den är dryg och jobbig och tråkig. Och det kan bero på att jag är väldigt, väldigt dålig på den, men det kan väl låta vara osagt. Nu ska vi se. Holly Rainhaven frågar om du... Oj. Nej. Om du för en vecka på dig och inte behövde oroa dig för... Oj. Inte behövde oroa dig och inte ha den där sjukdomen. Vad skulle du gjort på en vecka? Om jag inte behövde oroa mig för någonting. Alltså, jag hade väl bara gjort allting jag tycker är kul. Helt enkelt bara göra roliga saker och försöka få med mina vänner och familj på att göra roliga saker med mig. Så att jag hade nog inte gjort något jätteintressant egentligen. Jag hade bara så här hängt, spelat Pokémon Go, kollat på skräckfilm, hängt med min häst, hängt med mina djur. Alltså, typ sådana saker. Oj. Bianca undersöker Swiftstorm frågar, vad är roligast i SSO, Halloween eller vinter? Alltså, jag tycker att Halloween är väldigt mysigt på Star Stable, men jag tycker nog faktiskt bättre om vintern, alltså när det blir snö och det kommer juluppdrag och så här, för det är liksom så stämningsfullt på något sätt. Det blir så mysigt. Och sen är det liksom för att det, alltså Star Stable, alltså själva spelet, alltså naturen, den ser ju liksom likadan ut. Alltså typ 10 månader om året, och sen så blir det helt plötsligt snö och det ser helt annorlunda ut. Det tycker jag är mysigt. Så jag väljer nog vinter. Zoe understreck Sky Talon, eller Talon, Talon tror jag. Vem är din favorit av ödesryttarna och deras hästar? Jag tror att Linda är nog min favorit av ödesryttarna. Det känns som att hon är så här smart och klok. Alltså, det känns som att de andra är det också. Men hon känns liksom som så här eftertänksam och intelligent på riktigt. Eller, alltså, inte så att de andra är dumma, men det känns som att hon är väldigt, väldigt intelligent. Och det känns som att hon inte tar så jättemycket plats, även om hon så här besitter krafter och så. Alltså, jag vet inte riktigt hur jag ska förklara, men jag tror att Linda är min favorit. Sen hästarna. Jag tycker att Meteor är väldigt söt. Jo, men Meteor är nog min favorit faktiskt. Nästa fråga är från Rachel Undersack-Lyonsson som frågar, vilken av alla Disney-prinsessorna relaterar du mest till? Alltså, jag har aldrig varit en sån som har gillat att typ, om man kollar på Disney-filmer där det är alltså specifikt en prinsessa, och alltså hela grejen mot typ klä ut sig till prinsessa och såna här grejer och leka med Barbie-dockor och, ja, men ni vet såhär prinsess-Barbies, eller det behöver inte vara Barbies, men prinsessdockor. Det har liksom aldrig varit min grej, utan jag var typ hellre ute och grävde i leran och kastade pinnar på min lillebror. Eller alltså, ja. Vi kastade pinnar på varandra väldigt ofta. Det var typ en lek vi hade, och sen så urartade det till ett bråk. Så då fick vi inte leka med pinnar mer. I alla fall. Så jag vet inte vilken jag skulle säga att jag relaterar mest till. Kanske... Alltså, jag vill säga typ Mulan, för att hon är så här ascool och bara räddar Kina och ger sig ut ur krig och grejer.
Men hon är lite så här typ, vad heter det, pojkflicka och inte så här springer runt i fina klänningar och har perfekt hår hela tiden. Det kanske inte de andra gör heller, men det känns typ så. Så men jag skulle nog säga Mulan, fast hon är kanske inte ens en prinsessa. Ja, men då vet jag faktiskt inte. Skulle jag få välja en Disney-karaktär, en kvinnlig Disney-karaktär, så skulle jag säga Mulan. Men alltså, om det ska vara specifikt en prinsessa, så vet jag faktiskt inte, för att jag har inte så jättestor koll på dem så direkt, utan det har liksom aldrig varit min grej där med prinsessor och prinsar och slott och såna grejer. Jag råkade sluta filma, det var inte meningen. Så jag får massa så här utmaningar, men det känns som att det kommer ta så lång tid att levla då. För jag måste gå och sova snart igen. Alltså jag borde sova nu egentligen, men jag kunde inte somna. Julia understreck och understreck Maja skriver: du får säga mitt namn, hur gammal är Dixie? Jag tänkte säga jag är. Dixie är 5 år gammal, hon är född 2011. Hur länge har du varit med i Sneaky Dragons? Alltså jag har varit med, alltså i princip sen klubben skapades, så lite över 3 år. Kommer du ha en fanträff i så fall, när? Alltså jag hittar liksom aldrig någon bra tid när jag inte ska ha event och inte ska göra liksom något annat, eller göra någonting IRL där jag bara kan sitta och fokusera på spelet, för att jag vill inte så här logga in och sen stå och prata med folk i 5 minuter och sen bara, men jag måste gå nu, bye, utan jag vill kunna vara där i minst en timme i alla fall. Och jag har inte haft någon sån tid liksom. Sen har det liksom varit att antingen har jag liksom haft ont, eller så har jag haft huvudvärk, eller huvudvärk också att ha ont, men alltså ni fattar, ont i kroppen eller huvudvärk eller så här. Då har jag liksom varit på så dåligt humör, så det känns som att det blir bara fel om jag ska sitta och prata med folk, och då har jag valt att göra annat istället. Men fanträff, alltså det känns så himla konstigt ord. Det känns typ som hej, kom och titta på mig typ. Jag vill bara så här, bara mysa med folk. Ja, det lät kanske lite fel. Umgås, spela. Vad redigerar du med? Alltså om du menar videorna, så står det alltid i min beskrivning. Men jag redigerar med Sony Vegas Pro 13. 4. Hur tänker du när du gör avsnitten till Onyx? Alltså oftast så, alltså min röst, hör ni eller? Det låter som jag kommit i målbrottet. Oftast så har jag skrivit ner typ som ett manus innan. Alltså jag har skrivit ner lite stödord kan man säga kanske. Alltså saker som jag vill ha med i serien, och sen så får jag liksom kolla om det faktiskt går att utföra i spelet. Sen nu så har jag mer eller mindre tvingat Fiske att göra serien med mig. Hon var ju inte så svårövertalad. Men jag bara, du ska vara med här, och hon bara, okej, typ. Så nu så brukar jag liksom prata med henne om det också, så vi har suttit och diskuterat en hel del. Vi gjorde det idag i bilen när vi var ute och letade efter Pokémon. Då satt vi och diskuterade vad som skulle hända och vilka bilder hon ska rita. Alltså det är liksom sådana saker, så att alltså det är svårt att säga hur jag tänker. Jag bara använder min fantasi, och sen så försöker jag komma på det som faktiskt är möjligt att göra in i spelet. För alltså det är svårt att kanske, alltså vissa grejer går ju inte att göra i spelet. Så att då går det ju inte. Alltså det går ju liksom inte att säga typ att någon ska krama en annan person. Alltså visst, det går att göra krama emot, heter det va? Men det ser bara jättekonstigt ut om det bara står på skärmen att man kramas. Så det är där Fiske kommer in med sin magi och sina bilder. Men ja, jag bara använder fantasin och låter kreativiteten flöda helt enkelt. Sigrid undersök Birchpie skriver: säg mitt namn, vad tror du det finns ute i rymden? Alltså det känns som jag svarar jag vet inte på typ alla frågor, men alltså på den här verkligen, jag vet inte. Jag har ingen aning om vad jag ens ska chansa på att det kan finnas. För alltså de säger att rymden är oändlig, och det känns ju jättekonstigt att tänka på att det finns något som inte tar slut någonstans. Men samtidigt, vad skulle finnas efter rymden liksom? Det är en så svår
sak att föreställa sig vad som ska finnas där, men alltså, förutom det vi vet finns alltså stjärnor och planeter. Så jag har verkligen ingen aning vad som finns i rymden. Däremot så tycker jag att det skulle vara konstigt om vi skulle vara de enda, alltså den enda planeten med intelligent, alltså det går väl att diskutera om alla är så himla intelligenta, men alltså med liv på liknande sätt som det som finns på jorden. Så jag tror absolut att det finns någon annan planet någonstans där ute som också är bebodd av djur. Eller ja men växter och sånt också, alltså natur helt enkelt. Så ja. Kan du inte filma med din mobil istället för Dixie? Alltså jag ska försöka att få till det bra. Alltså grejen är att jag har liksom aldrig gjort filmer och så, alltså spelat in video. Alltså visst, om min katt sitter och typ har somnat sittandes och snarkar någonstans, så brukar jag filma min katt med mobilen. Men alltså det är en helt annan sak att spela in en video med det syftet att någon annan faktiskt ska titta på den och se vad som händer. Men jag ska försöka. Hade ni skitkul på Halloweenfesten? Yes, det hade vi. Vi hade jätteroligt. Utmaning, ring hem och gå in i ditt stall och räkna exakt hur många hästar du har. Sigrid har också skrivit, fuska inte. Men grejen är att då avbryter jag min levlingsrunda här. Alltså jag har försökt att räkna mina hästar så himla många gånger, men jag är så extremt dålig på matte, och det har jag förklarat jättemånga gånger. Så alltså det liksom blandas ihop, och sen har jag ändå ingen koll på hur många det är. Men jag ska försöka hålla koll när jag har 100 hästar i alla fall. Då kanske det är dags att sluta samla på hästar. Nej, det kommer aldrig sluta samla på hästar på Star Stable. Så länge jag har möjligheten att köpa fler hästar och tycker att det är roligt att liksom levla dem och så kommer jag köpa fler. Om det kommer hästar jag gillar. Det är jättemånga frågor som jag redan har svarat på. Oj. Alltså, det går inte så bra det här med att läsa samtidigt. Ada Swiftlund frågar, vad tycker du om att folk redigerar slash gör edits från bilder? Alltså, det är väl jättekul om folk redigerar bilder och så. Däremot, ibland så tycker jag att det är lite konstigt att folk liksom kopierar en av mina bilder från Instagram. Eller alltså spara ner den. Och så lägger de upp den på sin egen Instagram och bara, titta vilken fin bild. Och så är det någon annan som har taggat mig där och bara, det här är Hailey Rainstorms bild. Och jag bara, varför har du mina bilder? Och hon bara, nej men jag skrev ju att den var fin. Det var ju liksom för att ge cred till dig. Och jag bara, hade du skrivit att det var min bild så hade det varit en sak. Nu det är det typ så att personerna som gör så här liksom försöker, ja men, försvara sig själva för att de blev påkomna. Men annars så tycker jag att det är jättekul, och det finns de som är så sjukt kreativa. Alltså jag tar en bild i spelet och bara, nu ska vi ändra lite ljus och göra det här lite skarpare, så kan vi lägga till en liten sol, och sen så känner jag bara att yes, nu har jag utfört någonting idag. Nu ska jag lägga upp den här på Instagram, och sen så ser jag att folk har gjort helt sjuka edits av bilder. Alltså de är jättefina, och jag bara, nu känner jag mig kanske inte så duktig längre. Jag tycker det är jättekul när folk gör edits. Och särskilt när folk tar mina bilder och gör edits av dem. För då blir bilden typ en helt annan än den jag tog ifrån början. Och ja, jag är lite självisk, men jag tycker att det är jätteroligt. Vad tror du om det nya spelet som SSOEAB jobbar på, som ska utspelas på Jorvik? Alltså så står det, vad för förväntningar har du? Jag känner att jag kan liksom inte svara på det där förrän vi vet mer. Alltså varken vad jag tycker om det eller vad jag har för förväntningar. Kan återkomma till den frågan när vi har fått veta mer. Hoppas du, din man, katterna, Hailey och Dixie har det bra. Ja, vi har det bra allihopa. Alltså, min man ligger och sover. Mina katter river mitt hus som vanligt. Alltså, jag förstår inte vad det är med dem. Alltså de går och lägger sig samtidigt som jag går och lägger mig. Sen efter en stund så går de upp och då ska de leka. Alltså de gör någon form av hinderbana där de springer runt och har sig. Så jag antar att de är glada och mår bra. Jag hör
nu, samtidigt som jag sitter och spelar in, trots att jag har hörlurar på mig, så hör jag att de springer upp och ner i trappan som galningar. Alltså de jagar varandra, de leker, alltså de bråkar inte. Så jag bara duns. Och Hailey, jag kan inte säga hennes namn så jättehögt för att vakna och titta på mig, så jag pratar med henne. Hon ligger och sover. Och jag antar att Dixie har det bra, för att annars hade förhoppningsvis någon ifrån stallet hört av sig till mig och sagt det. Så vi mår bra allihopa. Jag tror inte jag ska försöka mig på att läsa den här frågan samtidigt som jag gör den här tävlingen, för att den var väldigt lång. Jag tänkte jag tar den här frågan och så tar jag en sida till med frågor. För jag har ju printscreenat dem, så jag har dem liksom i olika, eller inte sidor utan bilder på min telefon. Så jag tar en bild till efter den här frågan. Sen så borde jag gå och lägga mig igen. Jag bara försöker att inte dö här, för jag blir så sur varje gång jag failar på den här tävlingen, för jag tycker att den här tävlingen är rolig. Däremot så hade det varit lite mer utmaning, tycker jag, ifall de här grejerna hade ramlat på olika platser varje gång, så att man inte kunde räkna ut vart, eller se typ vart de skulle ramla. Det hade varit en större utmaning. Okej, nu ska vi se. Bara se ifall hon eller han hade skrivit, om jag kunde läsa namnet. Det står inget om det, tror jag. Nej. Jag har några frågor och en utmaning. Jaha, by the way, du får läsa mitt namn. Alltså, jag har ju ingen koll. Tuvis-Luvis frågar. Första frågan. Vad tycker du om näthat? Motiverar ditt svar. Jag tycker att näthat är så sjukt onödigt och så fegt, och jag tycker att det borde vara straffbart. För alltså, det är inte särskilt svårt att spåra någon som har skrivit någonting på nätet. Så jag förstår inte vad grejen är. Alltså, du ser att någon har hotat någon eller kränkt någon. Bara straffa idioten så att den lär sig att så gör man inte. Alltså, nej, jag förstår inte. Jag tycker att det är så himla skevt att man ska kunna i princip bete sig hur som helst på internet, och det ska liksom vara okej bara för att det inte är öga mot öga eller så. Nästa fråga är, vad tycker du om, vet du vad killer clowns är? Vad tycker du om dem? Alltså, ja, det är också en sån här grej som jag tycker är sjukt onödigt. Alltså, visst, det kanske blir en jätterolig video till YouTube när man spelar in att folk blir rädda när man skrämmer dem, men grejen är att ändå så kanske man skrämmer fel person. Det kanske är en person som... Okej, okay, i Sverige är det kanske inte jättevanligt att folk går runt med pistol på sig. Eller det beror väl på vart man är. Men om vi säger generellt i Sverige så är det kanske inte så jättevanligt att någon drar fram en pistol. Men däremot så är det inte så jätteovanligt att folk har kniv på sig när de går ut. Beroende på lite i vilka kretsar man umgås och så. Men alltså, man vet ju aldrig vad det är för person man skrämmer. Eller så... kanske man råkar skrämma någon som har hjärtproblem, alltså någon som på riktigt riskerar livet för att de blir så rädda. Eller alltså, du riskerar att ha ihjäl den här människan för att du skrämmer den. Alltså, jag säger du, jag hoppas att det inte är någon av dem som kollar på mina videos som brukar roa sig med att klä ut sig till clown och gå och skrämma folk. Jag hoppas att ni spelar Star Stable istället. Men jag tycker att det är en så sjukt onödig grej med killer clowns. Alltså, det känns som att det bara skapar mer, vad ska jag säga, osämja liksom i världen. Om det går att uttrycka sig så. Jag tycker bara, alltså, det är en så onödig grej och det är liksom så konstigt. Alltså, vem kommer ens på att göra en sån sak från början? Alltså, nu har det blivit stort för att folk har spridit det via internet. Men alltså, den första personen som kom på det här, alltså, hur tänker man då? Bara, nu ska jag gå och klä ut mig till clown. Sen ska jag gå ut och skrämma folk. Alltså, va? Varför? Jag känner att om man ändå har tillgång till internet för att man lägger upp det på internet, kan man inte hitta något roligare på internet att göra då? Till exempel titta på videos på söta katter på YouTube, eller spela Star Stable, eller typ kolla på skräckfilmer eller vad som helst. Alltså, vad som helst annars än att gå och klä ut sig och skrämma folk. Tredje frågan och utmaningen. Eftersom du inte gillar matte, skulle du tänka dig att inventera till exempel på en affär någon gång? Oj, nej men hallå hästen, vad händer här?
Alltså att man räknar upp hur många varor det finns och skriver upp det så att ägare till affärer vet hur mycket. Jag failade på riktigt på den här banan. Vänta, jag måste läsa den här frågan innan jag försöker. Okej, jag läser den från början. Tredje frågan och utmaningen. Eftersom du inte gillar matte, skulle du kunna tänka dig att inventera på till exempel en affär någon gång? Alltså att man räknar hur många av alla varor det finns och skriver upp det så att ägarna till affären vet hur mycket deras varor är värda. Utmaningen är att komma på en strategi för att helt för att enkelt kunna lösa gånger tabell 9. Jag har ett sätt med frågan om du vet något. En ledtråd, tänk 10 kompisar. Alltså grejen att jag skulle inte ha svårt att räkna saker i en affär. Det är liksom en helt annan sak. Det är när det blir liksom tal och siffror på papper. Eller när jag ska räkna någonting som liksom inte är en specifik lista eller så. Jag tror att det är... Jag blir så upprörd när jag pratar om matte så att jag får hicka. Nej, men jag tror att det är därför jag har svårt att räkna mina hästar till exempel. För att det är ju inte en lista, utan man måste ju liksom bläddra i den där listan. Och så tappar jag bort vart jag var och sen så bara struntar i det för att jag tycker att det är så tråkigt och jobbigt. Jag har liksom inte svårt för att räkna saker så, utan det är just specifika tal. Och när det liksom blandas ihop och blir svårt att läsa, det är då jag tycker att det är jobbigt med matte. Sen det här med gångertabeller och så, det har jag bara gett upp för länge sedan. Oj, nu höll jag på att läsa samma fråga igen, för jag bara, aha, det här var också en jättelång fråga. Oj, oj, nej, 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 vi ska inte simma nu hästen, vi ska tävla. Okej. Nästa fråga är ifrån Hilma-Westblom. Som skriver, du får läsa mitt namn, vad tycker du om den nya uppdateringen med den nya marknaden? Alltså, jag känner att det var väl en kul idé, men samtidigt så känns det lite onödigt för att det finns ju faktiskt... jag förlorade på riktigt på den här banan en gång till. Det finns ju faktiskt affärer, eller så här, marknadsstånd på hästmarknaden. Alltså varför inte bara lägga de nya grejerna där för att... Just nu så känns det som att jag gör marknaden varje gång den kommer för att få XP, för att jag vill liksom gå vidare i spel, gå upp i level och så. Hade man inte fått XP för hästmarknaden, då hade jag liksom inte ens haft en tanke på att göra hästmarknaden varje gång den kommer till spel, för att det är liksom exakt samma uppdrag varje gång. Och det känns som att de lägger liksom inte in något nytt på marknaden, det är liksom inga nya hästar direkt, alltså, och i början så var de ju väldigt duktiga på det här, alltså med att rotera hästarna lite. Men nu så känns det som att det är alltid samma hästar, det är alltid samma uppdrag, det är alltid samma kläder, så att det känns som att när hästmarknaden kommer, det bidrar inte till någonting i spelet utöver att man kan få, ja, men lite XP från den om man gör den. Man får liksom inga nya belöningar och man bygger inget rykte längre om man, ja, det går ju väldigt fort att bygga upp rykte med hästmarknaden även om den inte kommer så ofta, för man får mycket poäng från uppdragen. Men jag känner att varför inte bara lägga de nya kläderna på marknaden, för då hade folk kanske tyckt att det var lite roligare att gå till hästmarknaden. Istället så är det nu två platser i spelet som tas upp av två olika marknader. Alltså nu är det till exempel, vart är ens hästmarknaden nu? Jag har inte koll. Vart är hästmarknaden? Strunt samma. Men alltså det är två platser som inte går att använda typ, för att det är, ja, en marknad där helt enkelt. Jag känner att det är så onödigt. Alltså, jag förstod faktiskt inte riktigt hur de tänkte där, helt ärligt. Däremot så tycker jag att grejerna som kom till marknaden var fina. Och kolla, jag slog mitt personliga rekord. Jag var jättesnabb. Okej. Jag var jättedålig. Pratar vi inte om det mer. Ja, frågor som jag har svarat på redan. SSO_Johanna_Bgirl frågar, vem är Snicker Dragons har du känt längst och vem var det du träffade först IRL? Alltså den jag har känt längst är ju min kusin. Henne kände jag ju långt innan ens hade tanken på att börja spela Star Stable eller gå med i en klubb eller vad som helst liksom så här. Jag vet inte exakt hur gammal hon var, men hon var väldigt
nyfödd i alla fall. Hennes mamma låg liksom kvar på BB när hon precis hade fötts. Och då var vi och hälsade på henne. Jag kommer inte ihåg mer än att hennes mamma, alltså min moster, hade fått något godis av någon annan som hade varit där och hälsat på. Jag tyckte det här godiset var jättegott, så jag åt typ upp alla. Alltså det var någon så här lakritsgodis. Jag måste tänka, jag tror att jag är 3 år äldre än min kusin. Så 3 år kanske. Så jag var inte så jättegammal, så jag kommer inte ihåg mycket av det. Men min kusin är den som jag har känt absolut längst. Utöver min kusin så är det Violet Crazy Paw som jag har känt längst i klubben. Ja, jag får väl stå här och vänta på färgarna och försöka svara på nästa fråga. Samma person frågar också, vem var det du träffade först IRL? Om inte min kusin räknas så är det Violet Crazy Paw också, för att hon och jag träffades 2012 första gången, alltså då hade vi spelat ett annat spel ihop i ett bra tag. Och Sneaky Dragons träffades Sneaky Dragons skapades 2013, så att jag träffade henne ett år innan klubben skapades, så det var henne jag träffade först. Efter att klubben hade skapats så var den första ifrån liksom klubben jag träffade, vem kan det ha varit? Det var nog, vem var det? Jag tror att det var Amanda Wolfdotter och Evelina Silverknight, för de kom hem till mig under Halloween 2014. Det var vår första Halloweenfest i klubben liksom, eller så. De kom samtidigt, de åkte med varandra. Så jag tror att de två var de första som jag träffade. Jag undrar vad jag har hållit på med här. Jag har printat mitt i en fråga. Nej, den fortsätter på nästa sida. Det var inget. Det är lugnt. Josefin Dolphin Smith frågar, när tror du att de nya hemstallen kommer komma? Och tycker du de är fin? Eller tycker du att det skulle vara något extra? Du får säga mitt namn. Ja, när de ska komma. Alltså, det känns som att de skulle lika väl kunna komma nu på onsdag som i slutet av november. Jag har inte riktigt koll på hur många onsdagar det liksom är i november. Men jag hoppas att de kommer så fort som möjligt liksom. Jag tycker att de ser bra ut. Alltså, vi har inte fått se så jättemycket, helt ärligt. Vi har fått se några bilder där vi inte, alltså, egentligen ser så jättemycket. Vi ser bara små saker och sen får vi spekulera utifrån det lilla vi har sett. Av det lilla vi har sett så tycker jag att det ser väldigt bra ut. Alltså, det enda jag funderar på är det där med hagen. Alltså, om hästarna kommer ha, alltså, om de kommer ha bra humör. Alltså, som Frostmist här. Ser att han är en väldigt, väldigt happy horsey. Fast han är törstig. Men jag funderar på ifall de kommer ha en röd smiley när de kommer tillbaka, eller om de kommer ha en grön smiley eller en gul smiley, för att jag vet inte. Det känns som att det är något lurt när de tar bort en funktion som de faktiskt tjänar pengar på. Alltså, om vi skickar iväg hästar för starcoins så brukar det ju sluta med att vi köper mer starcoins, och med vi så menar vi så menar jag. Så då, det slutar ju liksom med att jag köper mer starcoins av dem och därför tjänar de pengar. Så det känns lite konstigt att de ska ta bort en funktion som de tjänar pengar på utan att det finns en hake med det. Men samtidigt, jag vet inte. Det är då min enda fundering än så länge. Nelly understreck 06 frågar, vad fick du att börja med SSO? Alltså, jag blev tipsad om att börja spela det. Bara testa spela det här spelet. Och jag bara, okej. Och i december så har jag spelat i 5 år, så att jag blev fast här. Alltså, jag är inte bra på det. Nu struntar vi det här med levlande. Jag tänker gå och ställa mig någonstans och så tänker jag läsa sista frågorna på den här sidan. Och så, vi kan stå här och titta på den fina utsikten. Och på tal om utsikten, när tror ni att vi får veta mer om det här stället? Alltså, gamla stormgården som ligger här borta. Alltså, det är typ ett sjukt stort ställe, men det är helt typ dött där. Alltså, vi fick ju veta lite om det. Vad heter han? Harold? Nej. Vad heter han? Han är den gubben som står typ här borta. Han pratar om att han har bott där innan, tror jag. Jag vet inte. Alltså, jag är trött och alldeles... Ja. um.
Men det var faktiskt de frågorna som jag inte hade svarat på innan, så att det var lika bra att jag gav upp levlingen. Nu så tänker jag faktiskt säga godnatt och hej då för den här gången. Alltså det är antagligen inte natt när ni ser det här, för att det är antagligen morgon eller förmiddag eller kanske senare på dagen, beroende på om vårt internet vill suga imorgon eller inte, eller om det faktiskt går att kasta upp videon ganska fort. Så att jag säger hej då nu och ni får ha det jättebra tills nästa gång.